Mattias Ekholm säger så här om den där nya resan som väntar nu för Edmonton Oilers. Vi har ju varit där och nosat och fått erfarenheten, och tidigare var det väl bara en 3-4 stycken som hade kanske varit i en final, så att nu är vi många som har varit i en final och vet hur det är att ta sig dit och ta sig långt i en final och ja, hela den biten, så att vi har väl höga krav på oss själva likväl som kanske folk på utsidan också har det, så att det går väl hand i hand egentligen, och ingenting nytt för oss i alla fall, och det är väl det positiva med att man har varit där, så att man kan kanske hantera de kraven också. Ja, om du ska försöka sätta fingret på liksom vad den här gruppen har lärt sig av att gå hela vägen fram till finalen. Jag menar, du själv har varit med om det förut, men gruppen som helhet. Vad tror du att ni har lärt er och kan ta med er av den här resan? Ja, men vi har väl lärt oss jättemycket om varandra och som lag. Alltså det går nog inte att nämna nog i hur mycket det är. Men om man ska ta några av de stora grejerna som jag lärde mig framförallt om vårt lag. Det är en sån där sak som jag... Man blir väldigt glad över att man har i laget. Det, att det kändes som att ju tyngre situationerna blev och hur svårare det blev, så då kom alla liksom ihop och gjorde någonting bra av det. Det hade varit lätt för oss att säga att vi ligger under med 3-0. Det finns inte en chans att komma tillbaka. Vi skiter i det här. Men det faktum att vi ändå vinner 3 raka i en finalserie och 3 måste-matcher. Nu var det snubblande nära en fjärde också. Men... i alla fall att vi gör det och att vi har den mentaliteten i laget, att det får bli gärna både storm och vindbyar och hela grejen. Det ska liksom inte kunna stoppa oss från att kunna spela vårt spel, och framförallt att ta fram det extra när det väl behövs. Så det tyckte jag väl ändå till en bra, liksom, bra egenskap som vi har i gruppen. Sen är det ju det vanliga, det här som, jag menar, vi hade ju ingen bra start i fjol, och den fick vi väl kanske sota lite för i och med att vi inte hade hemmafördel i någon annan runda än första i slutspelet i fjol, och det är väl någonting som vi får ta med oss in i år, att nu gjorde vi en jäkla upphämtning med säsongen i fjol när vi startade så tufft, men hade vi bara kunnat startat okej. Så kanske vi hade haft hemmafördel i några fler runder och kanske inte behövt ödsla lika mycket energi. Nu var det 7 matcher mot Vancouver i andra rundan. 6 matcher mot Dallas där. Och det kostar ju på liksom 7 matcher i finalen. Och framförallt just att en Game 7 i en final och få ha den på hemmaplan är ju fördelaktigt. Det fick vi ju verkligen erfara. Så att man har lärt sig många läxor av det. Men för att svara på 2 stycken som sticker ut, så kan jag nog ta dem i alla fall. Med de här erfarenheterna och nyförvärven gjort i sommar, till exempel återförenas med Viktor Arvidsson för din del, är ni ett bättre lag nu? Ja, bra fråga. Jag hoppas det. Det återstår väl att se, men på pappret så tycker jag att det ser bra ut. Jag tycker att vi har i alla fall en stor åtgärd som vi kanske förra året fick lov att, så fort vi låg under eller om det var så här 6-7 minuter kvar av en match, så fick vi lov att köra liksom Connor och Leon i samma kedja, och så var det liksom den kedjan som skulle göra det. Nu har vi fått in både Viktor och Jeff Skinner här, som förhoppningsvis ska kunna liksom få till lite av en 1-2-punch som man kallar det här borta liksom, så vi kan hålla tryck längre och kanske till och med ha att vi inte liksom att vi kan hålla dem splittrade, men att det ändå liksom ger offensivt tryck och att det sprider ut det lite liksom. Sen har vi tappat några backar också som vi får respekt för, att vi inte kanske har täppt till helt än så länge, men vi har några yngre som jag tycker har sett bra ut här, så att det är en svår fråga att svara på om vi har blivit bättre. Jag tycker inte att vi har blivit sämre i alla fall. Sen får vi återstå det och se. Det är en lång säsong och det kan väl komma till eller dra sig ifrån någon spelare under säsongen som det brukar. Men på det stora hela så tycker jag att det ser spännande ut.